Här står vi och metar. Det går skitbra. Eller hur? Riktigt stora fiskar får vi. Ja, kom igen. Det går att zooma med den jäveln. Det går ju att bort den här fisken. Ta lugn, kolla så här. Sådär, ser du? Oj, jävlar, det var ju hyfsad nu. Ja. Vattnet ser ju kaffelattet. Ja. Väldigt smaka. Tja! Tja! Jonna! Du? Ja, jag napp. Jag fastnade mig själv. Jonna! Kolla! Ja, du. Fan vad fint. Tappar mina byxor också. Nej, men ge fan. Hörru! Ja, så vi metar alltså.